Hur gammal är egentligen fantasygenren? En del säger att fantasy är världens äldsta litteratur, men andra är mer tveksamma. Vad menar vi ens med att det finns en genre? Fantasykanalen slår upp historieboken och tittar efter. Välkomna till Fantasykanalen. Här brukar vi recensera fantasyböcker, ungdomslitteratur och sånt härligt. Men idag har jag hört att det är en specialare på gång. Men glöm inte att prenumerera på kanalen och klicka på den här lilla klockan så får ni notiser när vi har någonting nytt ute. Stefan, ska vi prata mer om vad fantasy är nu verkligen? Har vi inte täckt det vid det här laget? Jo, jag kom på en ny fråga. Klart du gjorde. När är fantasy? När? Ja, det vill säga fantasyns historia. När kan vi egentligen säga att det börjar bli fantasy? Måste vi tillbaka till gudaberättelser och saker? Eller är det först när Tolkien börjar skriva? Eller är det någonting liksom mitt emellan de här? Om vi nu ska sitta här och prata om fantasy, vad har hänt tidigare i den här genren? Okej, ja, det låter ju rimligt. Klart vi ska prata om det. Ja, ja. Jag tycker det. Ja. Jag gör det. Ja, okej, gör det. Ja, det finns ju över 4000 år av litteraturhistoria att gå igenom. Så jag tänker att jag tar en kopp kaffe först. Men hur är det egentligen med det där? Behöver vi gå tillbaka ända till Gilgamesh-eposet någonstans 2000 drygt före Kristus om vi vill prata fantasy? För det hör man nämligen ofta. Det sägs att fantasy är världens äldsta genre eftersom Gilgamesh, de grekiska gudasagorna, de isländska sagorna och mycket annat innehåller saker som vi idag ser som fantasy. Det här påståendet kommer väl i och för sig ofta i självförsvar. Om någon säger att Joyce och Kafka är riktig litteratur och fantasy är trams så säger man helt naturligt att fantasy är världens äldsta genre. Vad sa du nu, ditt gamla modernistpretto? Tillbaka in under din basker. You shall not pass. Så är Gilgamesh och Athena och Oden fantasy? Nej. Okej, lugn och fin. Låt mig förklara hur jag menar. För det här beror på vad man menar med fantasy. Och ska vi komma fram till när fantasy blir fantasy kan det vara bra att först veta vad vi menar med ordet. Som vi såg i miniserien Vad är fantasy? Finns det gott om definitioner. Och nu när jag har fått mitt kaffe är jag modig nog att sätta ribban högt. Jag vill inte bara hitta en tid när man skriver texter som vi skulle kunna få in i en modern definition av fantasy. Utan en tid när man kan säga att det finns en fantasygenre. Där det finns författare som medvetet arbetar inom en sån genre och påverkar och påverkas av andra författare som också gör det. När man kan fråga folk på en fest vad de tycker om fantasy och de förstår vad man menar. När man kan gå in i en bokhandel, slå näven i disken och fråga var fantasyhyllan är. När kom fantasyhyllorna? Och hur såg vägen dit ut? Hur gjorde vi färden mot fantasy? Det fanns inga fantasyhyllor på Gilgamesh tid och inte på de isländska sagaförfattarnas tid heller. Hela kulturen kring skrift och litteratur såg annorlunda ut än idag. Man saknade till exempel en av de viktigaste sakerna för en fantasygenre, det omöjliga. Vår genre handlar ju inte om vardagen och inte ens om halvomöjliga saker som science fiction-genrens rymdskepp och artificiella intelligenser, som i princip är på väg att uppfinnas redan. Utan de grejer som drakar och trollkarlar, magiska världar och annat som de flesta är överens om aldrig kan existera. Men fram till någon gång kring 1600-talet i västvärlden är inte folk överens om vad som kan existera. Många tror på drakar och magiker och en författare från 1500-talet kan mycket väl säga jag såg en drake på himlen när jag var liten och min svåger känner en magiker. Nu har jag skrivit en kompromisslöst realistisk bok om trollkarlar för att varna alla för deras härjningar. Köp boken innan du träffar en trollkarl. Det är svårt att kalla det för fantasy ifall författaren tyckte att hon eller han skrev realistiskt. Men sedan händer alltså något. Och det händer långsamt och gradvis över ett par hundra år.
men den så kallade vetenskapliga revolutionen påverkar världsbilden och skapar uppfattningen att vettiga människor tror inte på vissa saker som tomtar och troll, för då är man vidskeplig. Vissa saker kan bara inte existera. Sen är det många i samhället som ändå tror på tomtar och troll. Men det viktiga är att det nu finns en skiljelinje, en gräns mellan möjligt och omöjligt. Där kan man medvetet skriva om det omöjliga, skriva fantasy. Vi börjar leta därifrån, så har vi klarat av de första 3600 åren litteraturhistoria på ett bräde. 300 år kvar, och nu smalnar vi in detta och pratar bara om västerländsk litteraturhistoria, för annars blir det här en väldigt lång video. Vad händer efter 1600-talet när man alltså gör skillnad på realistiskt och omöjligt, när man kan skriva det omöjliga? Gör folk det? Jo då, vi har till exempel författare som Charles Perrault och Madame d'Aulnoy som satt i Frankrike i slutet av 1600-talet och skrev litterära sagor baserade på traditionella berättelser. Men många tyckte att det där med att skriva om påhittade saker var skumt. Nu hade man ju som sagt börjat trycka på förnuft, vetenskap och rationalitet. Den stora filosofiska rörelsen var den vi kallar för upplysningen. Då var det realism som gällde. Och den nya romankonst som höll på att växa fram presenterade ofta sina berättelser som sanna historier. När Daniel Defoe gav ut Robinson Crusoe 1719 skulle läsaren tro att det här verkligen var skrivet av en sjöman som varit skeppsbruten på en ö i 27 år. Inga påhitt. Författarens fantasi var en spegel. Den skulle spegla verkligheten så som den faktiskt var. Men åren gick. Smaken började svänga. 1741 skrev den tyske kritikern Bodmer att fantasin inte bara återskapar det som redan finns. Den kan skapa något helt nytt. Fantasin var ingen spegel, den var en lampa som kunde lysa upp nya världar. Under andra halvan av 1700-talet, när industrialiseringen drog igång i Storbritannien och Europa koloniserade allt mer av världen, fortsatte den här debatten. Vad var fantasi? Fanns det olika sorters fantasi? Vad skulle man göra med dem i så fall? Vi kommer fram till den franska revolutionen och sedan revolutionskrigen och Napoleonkrigen som plågade Europa i årtionden. Och detta var årtionden när det kom en reaktion mot all upplysning, vetenskap och industrialisering. Man började efterfråga känsla istället, individualitet och den vilda naturen och det förflutna, särskilt medeltiden. Så här började komma saker som dagens fantasyläsare känner igen. Den här rörelsen kallar historikerna för romantiken. Och dess anhängare körde hårt på nyskapande framför realistiska speglingar. Vi börjar alltså se de första glimtarna av något som lite liknar fantasy. Den gotiska romanen var till exempel en stor genre. Och i den var det fråga om skräck, förundran och andra starka känslor i mystiska, medeltida miljöer. Det fick gärna finnas ett dystert gammalt slott med en hisklig godsägare med mörkt förflutet som en ung kvinna behövde ta itu med, påfallande ofta. De där sagorna som fransmännen börjat skriva litterära versioner av i slutet av 1600-talet fick också en ny skjuts. I början av 1800-talet samlade bröderna Grimm in folksagor och till exempel E.T.A. Hoffmann i Tyskland och Hans Christian Andersen i Danmark började skriva helt nya sagor som i alla fall till en början såg som en genre för vuxna, inte för barn. Så betyder det att det fanns en fantasygenre i början av 1800-talet? Nej! Den gotiska romanen är mer en föregångare till skräckgenren, även om en del element känns igen i fantasy. Och sagorna hade visserligen många övernaturliga inslag, men den stor skillnad på strukturer och element i sagor och de strukturer och element som finns i det vi idag kallar för fantasy. Vi kan se att genren är på väg, men vi kan inte se själva genren ännu. Inga fantasyhyllor. När det gällde romantikens firande av fantasin och att skapa helt nya saker skulle pendeln dessutom svänga tillbaka igen. I mitten av 1800-talet hade industrialiseringen slagit igenom helt. Städerna växte när landsbygdsbefolkningen flyttade in för att bli fabriksarbetare. Och borgerskapet som ägde fabrikerna hade tagit över som samhällets ledande kraft. Detta var
Återigen en tid av förnuft, teknik och vetenskap. Sagorna trycktes in i barnlitteraturen. Den litterära stil som tog över kallades för realismen. Och det finns en anledning till det. Inga tomtar och troll. Men det var inte alla som var beredda att acceptera romantikens död. Jag sa att vi skulle hålla oss till västerlandets litteraturhistoria. Men nu får vi zooma in lite till, för annars får jag slut på kaffe innan vi är färdiga. Vi ska fokusera på Storbritannien och USA, där man förmodligen har skrivit den fantasy som haft mest globalt inflytande i modern tid. Alla var alltså inte redo att acceptera romantikens död. I mitten av 1800-talet växte en ny sorts litteratur fram i Storbritannien, skriven av författare som gick mot den realistiska strömmen och lät sig inspireras av sagor, legenderna om kung Arthur och mycket annat. Två av dem var George MacDonald och William Morris. Och nu börjar vi verkligen se saker som den moderna fantasyläsaren känner igen. Och då menar jag inte bara män med stora skägg. George MacDonald var en skotsk pastor, poet och författare. Efter hans död sa hans son att fadern berättat hur han vid 18 års ålder, 1842, blivit anställd för att katalogisera ett väldigt bibliotek i ett slott i norra Skottland och kommit därifrån helt förtjust i berättelser om det övernaturliga. Ingen har någonsin kunnat hitta något mer kring detta, så detta slott förblir ett mysterium. Den unge MacDonald utbildade sig hur som helst till pastor inom den reformerta kongregationalistkyrkan. Men hans svaga hälsa och kanske också att få verkar ha uppskattat hans predikningar fick honom att satsa på en författarkarriär istället. Hans romaner inkluderar Fantasties från 1858, där den unge Anodos hamnar i älvriket där han söker efter och till sist ger upp sin idealkvinna. Och även den allegoriska och mystiska Lilith från 1895, där en viss Mr. Vane följer med ett spöke till en värld där de så kallade drömmarna sover dödens goda sömn fram till världens slut, och där han försöker hjälpa en grupp barn som inte kan växa upp. Och många andra böcker som idag skulle kallas för fantasyromaner. MacDonald skrev även mycket annat och blev en så pass framgångsrik författare att han fick en kunglig pension och kunde tillbringa sin ålderdom med att skriva romaner på italienska rivieran. Vad som är särskilt intressant med MacDonald ur vårt perspektiv är att han satte ihop folksagor med den sorts lokala fairy legends som förklarar till exempel varför ett träd nära byn ser ut på ett visst sätt. Det här gav både komiska och tragiska berättelser där en liten person ska lösa ett svårt problem och löser det, men till ett mycket högt pris. Det är inte så långt från detta till en viss hobbit som har en ring han måste göra sig av med. Engelsmannen William Morris var 10 år yngre än MacDonald och samlade på sig fler titlar än vad som får plats på något visitkort. Formgivare, företagsledare, poet, konstnär, romanförfattare, byggnadskonservator, boktryckare, översättare och revolutionär socialist bland annat. När han studerade i Oxford på 1850-talet blev han oerhört intresserad av medeltiden, vilket märktes när han efter studierna startade designfirma och skapade tapeter, tyger, möbler och annat i medeltida stil. För vår del är det intressant dels att Morris och andra konstnärers medeltida intresse ligger bakom mycket av den visuella stilen i det som senare skulle kallas för fantasy. Men han var också först med saker som vi känner igen från mycket senare böcker. Morris skrev nämligen mellan 1888 och sin död 1896 en serie texter på imiterad medeltidsengelska i ett försök att återuppväcka den medeltida riddarromanen. En är The Wood Beyond the World från 1894, där en man vid namn Golden Walter lämnar sitt hem för att undvika en fejd med sin hustrus familj och bland annat måste rädda en jungfru från en trollkvinnas slott och själv räddas av henne. En annan är The Well at the World's End från 1896, där kungasonen Ralph smiter hemifrån för att äventyra i en magisk värld. I dessa nya riddarromaner ser vi för första gången icke-realistiska berättelser som utspelar sig inte i ett annat land, inte i en drömvärld eller i framtiden, utan i en helt fristående egen värld som författaren skapat. Låter bekant, kanske?
Karaktärer ger sig dessutom ut på quest hos Morris, alltså den sorts ödesmättade uppdrag som vi inte har något bra namn för på svenska, men som är en stapelvara i dagens fantasy. Så nu är det 1900 och i bokhyllorna har vi MacDonald, Morris och flera andra som vi inte har pratat om som Oscar Wilde, plus en mängd barnlitteratur av författare som Lewis Carroll med Alice i Underlandet, Edith Nesbit och alla hennes böcker. Betyder det här att vi har en fantasygenre? Wait for it. Nej. För trots att allt detta finns att läsa så är det inget som har kommit på att ställa böckerna på samma hylla och se dem som samma sak. Barnlitteratur är barnlitteratur. William Morris böcker är pseudomedeltida texter och så vidare. Ordet fantasy har överhuvudtaget inte börjat användas för en viss typ av litteratur ännu. Om jag går in i en bokhandel år 1900, slår näven i bordet och kräver att få se fantasyhyllan, så får jag alltså chi. Och förmodligen en skarp åthutning att sluta slå på möblerna. Ingen fantasygenre där. Sen är det inte omöjligt att böcker från 1800-talet kan passa in på vår moderna definition av fantasy. Men vi letar som sagt inte efter enskilda böcker här. Vi letar efter hela fantasyhyllor. Men vilka är det som växer upp här i slutet av 1800-talet och början av 1900-talet som växer upp med de här böckerna? Ja, det är bland annat en viss Tolkien i England, en viss Lewis på Irland, en viss Howard i Texas och inte bara pojkar längre utan även en viss Merlise som växer upp i Skottland och Sydafrika, en viss Moore i Indiana. Vi ska återkomma till alla dessa och vi ska prata mycket mer om amerikansk litteratur än vad vi har gjort. Men nu är kaffet slut och det betyder att det här avsnittet redan har blivit för långt. Vi fortsätter om några veckor i Färden mot fantasy del 2 och ser ifall vi kan hitta den här fantasygenren på 1900-talet i alla fall. Prenumerera gärna så att du inte missar det. Och om du gillade det här avsnittet, övertyga dina vänner att se det. Om du hatade det här avsnittet, lura dina fiender att se det. Det kan de gott ha. Vi ses!